ta en till. Så här lagar vi uppslagna torvor. Vi lägger i en blandning av sand och gräsfrö, trampar till, tar upp uppslagen torv som vi lägger undan sen så inte det ligger och ser skräpigt ut. Här måste vi hjälpas åt med allihopa för det är väldigt viktigt så att det gror och blir fint igen.